1266. Vilken ekvation ska lösas för att besvara frågan? För vilket x är f av x är lika med 16, då f av x är lika med x plus 6 lång streck 5. Streck. Som vi ser, f av x, den här hela den här, är lika med den. Är lika med 16. Så jag kan sätta in för hela f av x 16 där. Skriver jag 16 är lika med x plus 6 dividerat med 5. Men jag tror de, jag vet inte om de efterfrågar att det ska vara utan nämnaren där. Så har vi 30, 80 är lika med x plus 6. Svaret på är facit på er bok säger att det är okej att svara på det här. Det är redan rätt. Ni behöver inte tänka på den. Men om ni vill så jag multiplicerar det vänsterled och högerled med 5. Så gånger 5 där, gånger 5 där, så fick jag 80 där. Och den här blir 1 om man säger så, man tänker på 5 där. Och 5 där uppe, så 5 dividerat med 5 är 1. Men ni behöver inte tänka på den. Det räcker med den här, säger de.